Excellent. Lugnt nu. Marron är på förslag att när de bygger om här så ska de byta ut de här skåpen. Mm. Får vi ta upp dem? Ja, men det är... De sitter ju inte sånt. Brukar inte vara stängda de här skåpen på grund av värmen. Nu har kulan dragit igen de senaste. ThyssenKrupp kan inte vara de bästa. Nej, det verkar ju som det är omformat som sitter på de här punkterna. Det har funkat helt tråkigt. Få säkringar. Lite svårt att få tag på reservdelar. Okej. Ska köra en sista tur då. När tror ni att han ska moderniseras då? Va? När tror ni att han ska moderniseras då? Vet ej faktiskt. Ska vi upp eller ner? Vi är ner. Korgarna måste ju byggas om nu, för att vi ska klara den nya hissdirektiven. Och då är det ju så här att det räcker inte med ombyggnad, för att vi måste ha kvar samma viktklass som de här klarar. Så då ska vi byta de här korgarna mot lättviktskorgar. Aha. För att det inte ska påverka maxlasten. Nej, okej. Okay. Hela vägen. Ska vi bryta filmen om vi får sällskap? That's it.